Hej och välkomna till Mr. Cake i Stockholm. Jag har med mig proffstyckare Janne Blomqvist idag, därför att det är så många som har sagt så här: ni borde ta och testa Mr. Cake. Alltså, de har ju väldigt speciella bakverk. Det är väldigt amerikanskt och det är ju liksom, ja, jag har varit sugen på att åka hit jättelänge. Har du varit här tidigare? Aldrig varit här tidigare. Jag har bara hört talas om det. Det är väldigt populärt i min familj. Ah. Delar av min familj tycker det här är toppen ställe. Ja, och jag får höra väldigt mycket om att, och de har ju funnits i 3 år. Mm. Och så Mattias Ljungberg då, som är konditor här tillsammans med Roy Fares, de kommer att leverera. Vi ska testa allt de har på menyn i bakverksväg. Vi ska inte testa maten. Nej. Jag har valt bort mackorna, salladerna, alla sådana grejer. Utan nu är det allt bara... är nyttiga, vi står på sidan. Nu exakt. Kör vi bara socker. Exakt. Socker, fett och gluten. Det är dagens melodi. Det fanns till och med glutenfri alternativ, såg jag. Men man har stått och dreglat vid glaset där. Vi har med det här borta. Absolut. Mm. Så att, det är bara att ut och köra. Exakt, vi gör det lätt för oss. Allting har en betygssätt i skala 1-10. Mm. Jag kommer inte att lägga en lista på alla bakverk i beskrivningen här under, för det glömmer jag ändå alltid. Men jag kommer lägga lite länkar till Mr. Cake. Och ja, vi kör väl igång. Va? Absolut. Grymt. Det är en sugarlick som är en kallspadekringla, kan man säga, doppad i socker penslat med smör. Jaha, du, ett tips då. Inte för stora tuggor nu. Karlsbaderkringla. Sockret ser ut då. Ja. Med risk för att det här kan bli en rätt tjatig historia. Ja. Men när man smakar på den här första så tänker man så här, vilken kan toppa det här då? Ja. Den är ju supergod. Jösses, vad god den var. Oj, oj, oj. Vilken så smak. Perfekt fluffig och gott kräm in i och sådär socker på utsidan. Och smörig smaken. Mm. Mm. Ja. Vi får ju stilla oss lite med betyget här. För jag tror och hoppas att det finns saker som kommer få full poäng. Ja. Men det här är inte långt ifrån. Nej. Men Ja. 8. Ja, jag håller med. En 8. Lätt. Ja, vi ska inte snacka sönder med grejerna nu, för det kommer här ta hur lång tid som helst. Men i sin enkelhet att vara så perfekt. Supergod. Ja, fy faro. Varför krångla till det? Mm. Nej. Det här är en lemon poppy seed med en briochedeg fylld med lemon curd och lite frosting ovanpå och crumble. Ja, Johan. Ja, nej, men offer det är nummer 2. Yes, det är väl bara att... Kör du. Yes. Värt att tillägga, vi betalar fullpris för allt det som vi testar. Och vi tar med oss resten härifrån och sen i en låda. För vi ska sitta i bil några timmar söderut i landet. Så att, ser ni en svart Land Cruiser som har stannat någonstans så vet ni vad det beror på. Folk sover i vägrenen. Oh. Fick jag lite cappuccinosmak på den här förstår jag. Stökigt. Nu utmanar det mina smaklökar lite. Mm. Faktiskt. Mm. Det var lite svårt att ta sig in i. Mm. Och citronen måste man ju tycka om. Mm. Lemonkörden för att uppskatta den här. Ja. Så att... Vad du försöker säga att lemonkörd inte är din grej? Jo, det kan det absolut vara. Men sen är det ju också hur mycket sött den smakar. Alltså balansen i den. Och det där är ju en preferens. Det är ju inte, vad som är rätt eller fel. Nej. Men jag blir lite utmanad, helt ja, klart. Ja. Och sätter nog... Den här får nog komma ner på en 6a. Har du någonsin varit så här diplomatisk någon gång? Nej. Nej. ja, men en 7a. Mm. Mm. Det är ju ett röskigt bakverk. Nej, vänta. Jag säger nog en 6a. Ja. Ja, vi måste ha någon mellanting här. Vi säger en 6a. Mm. Det här är en helt vanlig croissant, men ovanligt god. Kokofant, som vi säger hemma. Mm. Smörig smak. Jättefrasig. Mm. Alltså, du är uppe på en 8. Ja. Jag betalar med glädje 36 spänn för en sån här. Va? Alla dagar ute. Nej, den är så pass välgjord. Nu kan jag betala 20 spänn för någonting som inte ens smakar i närheten. Och är helt värdelöst. Liksom. Mm. Nej, den här är grym. 8,5. Man vet hur mycket jobb det är för att få till det här. Det är nog kopiöst. Du ska slå degen över smör, kabla ut, slå degen igen, kabla ut, hålla på. Rätt temperatur och allting för att det inte ska... Ja, strunt samma. Jag är 8,5. Ja. Nej, svinbra. 8,5. Jag är med på det då. Mm, jag tar den här biten också. Gör det. Kanelbulle. Mycket smör och kanel och kärlek. Ja, man ska, vad säger man? Ja, det är bara att testa. Men du, lugn nu. Vi tittar på hur det ser ut. Mm. Bara det är ett konstverk. Mm. Så här ska en kanelbulle se ut. Inte de här runda. Jaha. Det är sådana enkla som jag gör. Ja, visst, jag tycker de här är superfina. Superfina. Ja, verkligen. Mm. Ja, mycket kanelsocker, eller så här, pärlsocker. Mm. Säkert mycket smör och kanel i. Mm.
Så att, go for it. Ja, försökte du bara köpa lite tid där? Typ. Svälja det jag tog innan. Sen ska den vara så här sockerklibbig på ytan. Mm. Man penslar med lite sockerlag va, innan när den kommer ut ur ugnen. Den blir så här glansig och fin. Oh. Mm. Kanel är, det är alltså min absoluta favoritkrydda. Det finns ingen krydda i hela världen som är bättre än kanel. Är det så? Mm. Däremot så är jag inte helt övertygad om att kanel funkar till liksom matlagning på samma sätt som det gör till bakverk. Många har ju kanel i matlagning. Mm. Den är så god, den är så tilltalande och så och ihop med socker. Jag, jag har sagt det för någon annan video vi har gjort. Kanel och socker, det liksom går inte att slå. Kombon. Supergod! 9,5. Det här är inte den bästa kanelbullen jag ätit någonsin. Alltså det är helt fruktansvärt bra den här. Ja, jag... Mina komplimanger till bakverken. För att vara en kanelbulle skulle jag säga 9,5. För den totala bakverken här inne. Så jag håller mig nog på en 8,5 ändå. Alltså. Okay, okay. Shit, det här kommer bli, det kommer bli sån inflation i höga betyg jag är rädd för. Kardemummabulle med kardemumma och smör. Du vet, nu pratar vi. För jag är ju kardemummatorsk utan dess lika. Du är motsvarigheten till vad jag är med kanel. Ja, ja, visst. Ja, kardemumma är det bästa jag vet. När jag var liten... Mm. Då blev jag förbannad när mamma använde kardemumma i bullen. Mm. Av nyss nämnd anledning. Ja. För att jag är en kaneltorsk. Ja. Men jag håller med dig, det är gott alltså. Alltså. Det är riktigt gott. Och så när det är lite grova bitar så du får att ibland så tuggar du igenom som spricker liksom i munnen. Men du åt ju en som de fixar till degen. Ja, ja. Den är så jäkla bra. Ja, ja, det är en 8,5 här också. Den är fruktansvärt bra. Mm. Fluffig, saft. Steg, lagom seget, krispig utanpå och mjuk inuti. Mm. Aj, det är... Den är så god så han behöver en bit till. Jag måste ta en bit till. Gud i himlen. Vad säger du? Vad betygsmässigt? Nej, men jag säger som det är 8,5 och totalen 10. Och i bullväg är den precis lika bra som kanelbullen. Ja, aj, grymt. Mm. Ta vi nästa. En av Mr. K-klassikerna. En lemon meringue. Citronmeringue. Curd på lime och citron och en digestivebotta. Oj, vad fluffig det var. Här smet man igenom som ingenting. En... Titta. Här är socker i den här. Så jävla gott. Ursäkta svenska. Vad sa du? Ja. Ja, men, det här blir ju fånigt. Ja. Ja, visst, eller hur? Jag menar alltså, jag tar med det här. Du, och marängen är så fluffig. Och sen så citronen till och så det här lite krispiga skalet. För mig är det en 10. För att i sin enkelhet är den klockren. Den får 9,5 för att pajen var lite varm. Okej. En amerikansk klassiker, Cinnabon med cream cheese frosting ovanpå och rikligt med kanel inuti. För mig blir den här lite för söt. Alltså... Om jag, det som jag gillar med de andra bakverken har varit att de har varit liksom inte översötade. Den här ska ju vara så här, men för mig så blir den lite för söt helt enkelt. Men den är ju bra konsistens, det är bra smak på den. Jag känner att jag måste kompensera för allt hysteriskt bra med att säga någonting som inte är... Ambition stabbig. Alltså lite tung i kompakt i degen. Den typiskt amerikanska liksom bull. Jag hade nog föredragit lite mer kanel. Men för mig är det här en sexa. Håller med. Good times. Vår nya sommartårta, Summer Dream, med vaniljbottnar, karamell panna cotta, jordgubbskompott och vit choklad. Okej, då har vi bytt form. Nu har vi bytt form. Nu går vi in på tårtorna. Jag gillar inte amerikanska tårtor. För när du tittar på så amerikanska, eller när du äter tårtor i USA, då är de ofta så här höga. Och så är sockerkaksbottarna svintorra. Och så blir det bara kompakt och tråkigt. Man dammar i munnen. Ja, och så blir det bara jobba sig inom lager, det händer ingenting. Här har du en jättefluffig kaka. Och sen så har du syrligt, det här syltlagret va, som är lite syrligt. Och så har du en panna cotta emellan, som är liksom fluffigt. Vilket blir lättare än grädden. Vilket gör också att hela den här känns ju bara som en så här mysig, fluffig kreation. Den här äter man utan problem. Det är så här de ska vara. Exakt. Men jag nöjer mig med en bit. Jag sa vi hade 14 bitar kvar. Ja, 12. Det här för mig, det här är ju...
en 7a. Ja. Mm. Jag säger inte emot i alla fall. Den skulle kunna vara lite bättre ändå till och med. Men 7 är bra. Ja. Det kan jag enas om. Men alltså, du vet, vi är ju paritet till... Det finns grader i helvetet. Jag menar det. Ja. Men för att vara här är det här en 7a. Den är supergod. Ja. Ja. Men jag tror att det kan komma någon som är bättre. Jag sparar dem med lite högre betygen. Naturell cheesecake med hallonglasyr och italiensk maräng. Fick du någon digestivbotten? Mm. Jag äter cheesecake lite då. Ja. Det gör man ju. Mm. Men jag har aldrig ätit en botten som den här. Nej. Den är, du vet, en digestivbotten som man får normalt. Sån här, de är lite fabriks, de är lite hård. Trista. Lite, ja. Den här är så krämig. Ja. Och så lätt det är så att saftig. Ja, men herregud. Den ska inte vara hård. Den ska vara, alltså vilken smak det var i. Mm. Den här är också så god för den är syrlig. Känner du? Mm, den här är nästan en yoghurtton liksom. Ja. Mm. Okej, vad sätter du för betyg på den? 10. Det är en 10. Ja, ja, ja. Första 10 idag. Mm. Ja, jag sätter en 8. Det här var riktigt, riktigt perfekt. 10 till cheesecake. Dagens första 10. Mm. Wow. En sommarpavlova. Marängbotten fylld med Granny Smith-kräm, mazarinbotten, färska bär, vispad grädde. Det är bara att kämpa på. Ja. Jag vet inte om man ser in här inne, men det är ju, du har ju en mängd olika lager här inne, Tiva. Mm. Och inte alls som jag trodde. Jättegod. Det här är ju, för mig är det här en lätt en 8. Jag tycker 8, den här är fantastisk. Håller med. Jag har en 8. Mm. Ja, bra. Mm. Har vi en 8? Ja. We have an 8. Red Velvet Croissant. En röd croissant fylld med cream cheese och toppad med crumble och vit choklad. En bestseller. Ja, en bestseller. Den här tror jag har haft en dag ett. Är det någonting man har sett instagrammas härifrån så är det ju de här. Är det så? Ja. Jag undrar vad det beror på. Ja, men alltså, det är ju, utseendet är ju väldigt speciellt. Ja, jo, men det är ju det. Och sen så heter det, är det ju en intressant kombo just med att du har... Det är ju som en Red Velvet Cake. Vad är du har en croissant-form istället? Ja, jag är inte superimponerad. Nej. Om den här hade varit först. Ja, ja. Då hade jag ju gått i bryggan. Vi måste reservera våra betyg för att ordningen påverkas, ja, av... Så är det absolut. Mm. Men det är som att du äter bara Nobelmiddagar och sen så kommer någon med... Nej, jag vet inte. Jag kan inte, hitta det. Det är inte säkert att den som går sist ut i andra åket kommer att vinna. Aha! För att använda en liten sportmetafor. Mm. Otippat. Det tog ändå ganska lång tid innan den kom, måste jag säga. Du, vad sätter du för betyg då? Det här är för mig här sexa. Ja, kör på det. Okej, bra. Chocolicious. Det är en browniebotten, chokladmos, doppad i hasselnötschoklad. Toppad med chokladtruffel och lite crunch på. Sånt här gillar jag. Sånt här gillar jag. Lite guldpapper i botten. Ja, visst. Det här är lite, det är fransk bakverk. Sånt tycker jag är trevligt. Det är den här som kommer göra oss mätta. Mm. Mm. Inte mer av den. Det kan bli väldigt mycket choklad. Ja. Och choklad i för stora mängder, i för stor koncentration. Mm. Man blir lite tagen av det. Jag skulle ärligt talat säga att jag tycker för mig blir det här för mycket. Mm. Mm. Det är väldigt muffigt. Mm. Det är god chokladsmak, men jag hade behövt kanske någon hallon eller någonting, bara som bröt av det lite grann. Mm. Här har vi våran dulce cheesecake. Det är ju som namnet låter, det är dulce di leche. Alltså dulce choklad och så en dulce crème ovanpå med en cola glaze. Mm, det var bättre. Ja, oj jäklar. Ja. Mm. Vilken god cola. Mm. Återigen, lite åt cheesecake-hållet. Ja. Och nej, fantastisk. Fantastisk. Mm. Jättebra. Hur får de till de här bottnarna? Jag fattar inte. Vi gillar att göra saker lite annorlunda här. Så en chokladboll blev en chokladruta. Klassiker. En barndomsklassiker som man gjorde själv när man var hemma och inte hade godis. Men så mycket vi har ätit. Mm. Och jag känner ändå bara, när vi drar på sista. Och en sån klassiker ändå kan vara så njutbar liksom. Men, ja, men den har alla ingredienser, allt som en sån här ska ha. Mm. Den här är en 10 för mig. En 10. Ja. Mm. På samma sätt som min cheesecake var en 10. Ja. Mm. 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 Men den här är fulländad. Den går inte att göra den här bättre. Nej, det är väl dit vi ska komma. Mm. Om du ska göra en chokladboll eller en chokladruta så går det här. Det är svårt att toppa det här. Ja, nej, det och finns även konsistensen. Lite så luftig, lätt att ta av. Inte det här
stampiga som kan vara när man biter en sån här annars. Superbra. Nej, det var otroligt. I'm with dig. I'm with you. Ja, bra. Mm. Nej, men vi tar nästa. Ja. Där har man ju gått och suttat på en stund. Ja, den där, ja. Krämbulle eller solbulle eller Mattes favorit. Kärt barn har många namn. Det är en vetebulle med hemkokt vaniljkräm i doppad i socker. Mm. Jag gillar ju konsistensen på den krämen. Superfin. Och sen så tycker jag att bullen, degen är ju... Luftig, fin. Välgräddad rakt igenom alltihopa. Man låter ju som om man kunde det, men det gör man inte. Nej, men som rent konsumentperspektiv. Exakt. Mm, är ju svingod. För det är så man måste se det. Det är bara vi två galningar som sitter och äter. Jag tycker det är gott. Ja. Det kan ju ingenting om hantverket. Det var gott. Jag säger 7. Ja, en 7a. Ja, vi är överens om det. Det är jättebra. Det är våran tjocksbakelse. Det är en kokoskräm och en passionsmos inuti. Så lite maräng och... Vacker. Ja. Det är väl nummer 1. Ja, jättefin. Hur kommer man på att den ska se ut så här? Ja, för inte nog med att du ska vara duktig på att få ihop smaker och konsistenser. Du ska också vara så artistisk så att du får ett snyggt utseende på det. Och så har jag passionsfrukt inne i vi. Det är gott. Den här är ju frisk. Jag tänkte säga att passionsfrukt är ju inte så himla söt. Jag älskar passionsfrukt. Mm. Jag brukar köpa så här fryst passionsfrukt, det är ju små kuber. Så bara dunka ner man gör en smoothie liksom, på typ mango eller någonting. För direkt bara lyfter smakerna. Och i det här, när du har någonting liksom sött och lite maränget och så här, och så får du den där friska passionsfruktsmaken till det. Underbart. Plus att den är bedårande att titta på. Ja, det här för mig är det här nia. Jag tycker nia, den är otrolig. Nia minsann. Ja, varför inte? Kan du väl få? Mandel, hasselnötter, cashewnötter och sesamfrön. Men du, Tosca. Den är en gammal klassiker. Jag älskar Tosca. Och varför gör hon det då? Jo, för den är lite seg och krämig sådär. Och sen är fyllningen ju alltid god. Och det här lät ju som att det var extra gott med lite olika typer av nötter. Kanske bra. Inte de vanligaste nötterna. Nej, och bra med mycket nötter för oss. Så det mättar lite. Extra. Jag är ju en massarin-junkie utan dess lika. Jag är mandelmassa-junkie framförallt. Aha. Sånt är ju... Det är ju, jag skulle kunna äta en sån här mandelmassa-rulle bara som den är. Ja. Inte så himla nyttigt kanske, men who cares? Jag skulle kunna tänkt mig någonting, något sånt saltigt ihop med den här söta. Ja, ja, ja. Det hade varit kanon, men den är ju skitgod. Ja. Vilken god och vilken härlig konsistens. Vad roligt med de olika nötterna. En mandelmassa ner i botten när om det nu är det. Supergod. Sen den här degen, som det här yttre skalet då, som har blivit liksom karamelliserat utanpå. Det är fortfarande frasigt, så att man tuggar på det, då faller det sönder. Mm. Det är jätte, jättegott. Det ger så mycket smak till den. Nio. Jag säger du nia. Jag säger en 8 eller 9. Men god som en gryning. Då har vi våran veganbakelse, en chocoras. Då är det browniebotten, hallonmos och ett kokoschantilly ovanpå. Spontan tanke. Supervacker igen. Jag har gått och valt någon bakverk ur disken. Då hade jag kunnat valt den här. Sen någon bara, den är vegansk. Man bara, whatever. Den ser hur god som helst. Problemet är många gånger när du går till ett ställe som är så duktig på att hantera liksom just smör och mjölk och grädde och sådana saker är att de veganska alternativen blir svintråkiga. För att man har det för att man måste ha det för ett jävla liv annars. Ja, men för att du kanske säger så här, men då får ni gå någon annanstans. Men du vill ju ändå inkludera så att folk ska kunna komma hit och käka även om du har liksom... Men beroende på vad du gillar liksom. Men den här är jättefin. Strålande vacker skulle jag säga. Nu ska vi prova. Det här är också snyggt. För du ser det här lagret som ligger ovanpå. Om du har för mycket liksom, nu är det inte gelatin i det som att det är veganskt. Men om du har för mycket liksom utav det som binder det här, då blir den här liksom lite studsig. Men du ser att man ska kunna gå igenom den med en gaffel så här. Just det. Och bara få med sig rubbet. Kolla. Wow. Snyggt. Jäklar vad god det var. Älskar jag hallon på barnen. Ja, visst. Och hallon och choklad. Visst, snacka om klassisk kombo. Men gud så god det var. Det sägs ju också att det säljer. Ja, visst. Vi hörde det precis. Ja. Hallon och passionsfrukt. Ja. Nej, den här var riktigt bra. Woof, woof, fin botten. Det här mossen, hallonmossen. Ja. Vilken syra det var. Gud vad god den var. Det här är ju 8-9 alla gånger. Alla gånger. Våran andra storsäljare, det är Devils.
Devil's Food Chocolate Cake. Och det är vad det låter. Det är verkligen choklad i kubik. Chokladbottnar, chokladmos och en liten strimma av hallon inuti. Det här är precis vad vi behöver när vi börjar närma oss upploppsrakan, eller hur? Exakt. Fin. Alltså, den ser ut som en dröm. Mm. Ser också vad fint när man har skurit den så här, va? Och så är det inget kladd. Nej. Så bara helt rena tydligt kanter. Tydligt separerat. Mm. Jag klarar inte så mycket choklad. Nej. Men det är tur att de har den där lilla strimman med hallon i, för den gör verkligen skillnad. Men av allt det som finns här, som allt ser jättegott ut och är typ, så det är nog inte gott för någon annan tror. För mig är den här för stor, om jag ska vara helt ärlig. Va? Jag förstår att man kan tycka att det här är lockande. Men jag vet, när jag ser den här, jag är så rutinerad ätare, att när jag ser den så vet jag att jag kommer att avlida för att den är så pass stor. Va? Men med det sagt, hade jag kunnat fått en hälften så stor, eller delat den med en god vän, då är det perfekt. Ja, för chokladsmaken i den är precis... Jag är ju älskar choklad. Den är spotless. Jag är panikmätt. Mm. Men det här gör mig ändå så lycklig att jag måste äta en sked till. Gör det. Eller en gaffel till. Inte jag. Jag är orättvis betygsättare här. Nej, men säg en 8. 8, 9. Ja, det är svinbra. Alla dagar i veckan. Vi har Pink Celebration, som från början är en variant på prinsesstårta. Börjar du? Ta en liten bit här. Gör det. Jag älskar prinsesstårta. Ja, jag med. Bästa jag vet. Mm. Ja, jättegod. Vad gav vi chokladkakan? 8. 8. Ja, men det här är... Det är mer nästan. Ja, det är för mig. Det här men återigen, det är subjektiva betyg här. Ja. Det är för att jag tycker att det här är godare, men... Den är inte sämre, bättre eller sämre än chokladkaka, så egentligen ska de ha samma betyg. Ja, säg en 8 då. Ja, men en 8 ska de absolut. Men jättegod. Ja, den här, om jag hade fått den beskriven så över disk, då hade jag köpt den. Ja. Våran Red Velvet Cheesecake. Och det är en naturell cheesecake inuti med Red Velvet bottnar. Ja, nej. Inte? Nej. Den var lite tråkig. Det blir mycket sockerkaka. Ja. Mm. Ja, nej, tyvärr. Den är jättefin och den är tacksam så här Instagram-vänlig, men... Sägs. Nej, jag skulle till och med säga en femma. En femma till och med. Där kom den. Dagens potten. En average. Det är bara godkänd alltså. Ja, men ja, knappt. Vår cake med två stycken pannacottor i. En gjord på karamellchoklad och en på mjölkchoklad. Det här är ju... This is the Rolls Royce of cakes. Nej, men det känns som att det här är ju verkligen så här USA i en kaka på något vis. Men, vad snygg det var. Och så ganska, i och med att det är så mycket kräm i så blir de rätt så tunna de här. Vilket är uppskattat. Och så är det två olika varianter av cola. Så man måste liksom få med... Viktigt här att få med sig hela biten. Och det är ju något som folk... Det kan jag reta mig på. När man är så här, ta hela kakan så du får med alla smakerna. Så får det här gå ihop som de har tänkt sig. Okej. Ja, den är jättegod. Den är lika bra som de andra kakorna. Ja, den är jättebra. Och jag älskar ju cola också. Ja, det är lätt en 8. Tycker du att det är för mycket? Alltså, det är att den är lite stor. Men du vet, det här är ju också en problematik, kan jag tänka mig. Det är klart att de hellre vill servera mindre. Men man förväntar sig att det ska vara en sån här en riktig tårtbit, stor bit, va? Det där hur ska du presentera den om du tar en centimeter? Nej, det är ju vi som är tråkiga bara. Dela på den då istället. Ät var två stycken det som äter. Det jag kan tänka är att måste den vara... Den kan vara så här hög. Ja. Istället för så hög. Ja. Men du vet, jag hör ju lite till att den ska vara. Jag ska inte komma in här och förändra något. Nej. Kom dit i branschen, det kan jag lova. Det hade varit kul att se dig och Mattias byta jobb. Mm. Han kommenterar F1 den här och du ställer det här. Och jag bakar kakor. Ja. Han skulle lyckas bättre än jag. Det är jag helt övertygad om. Men du, nu har vi en grej kvar. Ja. Bordet där borta är tomt. Oh. Men de har ju pancakes här också. Så vi har beställt in lite pancakes som avslutning. Vi har våra berömda pancakes. Alla dagar i veckan en dundersuccé. Ja, även nu kan jag känna efter allt det vi har ätit att fan, det här ska bli riktigt majigt. Och du, de här pancakesen, de var rejäla. Glassen är... Magisk. Glassen är helt fantastisk. Mm. Ett form av betyg då? Jag måste säga, den här jordgubbsglassen nu, den gör de alltså själva här. Det är den godaste jordgubbsglass jag någonsin ätit. Mm. Den är så mycket smakig. Jag var tvungen att fråga om de färgar upp den. Därför att om du gör jordgubbsglass tenderar den att bli grå. Mm. Jordgubbar har ingen bra färgegenskap. Mm.
Hallonglass, den blir rosa-röd, för hallonen färgar så bra. Jordgubbarna, not so much. Det har de inte. Det är liksom... Och den är så full med jordgubbsmak. Den är helt otrolig. Och hela den här rätten är ju gorgeous. Det här är en... Jordgubbsglassen är en 11. Och rätten är en 9. 10 manord. Ja, i genomsnitt. Men är inte det ett värdigt avslut? Jo, men det här, ja. Att skicka på en fullblodig 10. Och det är lätt. Och en glass som faktiskt går över 10. Det är det bästa. Vi kunde inte ha avslutat på ett bättre sätt. Och de här pankisarna hade varit svingoda som de är. Ja. Jag är ju en sån där, jag kan äta kalla pannkakor med smör. Ja. Bra kämpat. Ja, tack. Svinkul. Ja, verkligen. Nu måste vi rulla vidare. Exakt. Vi har lite andra äventyr. Och rulla, det kommer vi definitivt att göra. Jag lägger lite länkar i beskrivningen här under till Mr. Cake och till vad man hittar menyn. Menyn finns på nätet, hoppas jag. Vi har väl bara att betala kvar, sen är vi klara. Betalar du? Ja. Det där sköter du. Tungt med måndagar ibland. Hörrni, kul att du kolla. Ha det så gott. Jag kan ändå resa upp. Jag är ganska nöjd med det. Ja, absolut. Jag är stark.